Okej, vi är tillbaka igen med mera Meteor World Actor. Förra avsnittet var väldigt skumt. Det var ett väldigt skumt slut där det lite grann verkade som att det kommer några från någon annan planet och ska göra någonting mot oss. Jag vet inte, det var väldigt skumt. Vi får se vart det leder någonstans. Vi är i alla fall hemma nu. Jag vet inte om vi har vaknat än och precis har gått och lagt oss, men det kanske framstår. Eller framkommer. Det gjorde det också. Vi har vaknat, vi har sovit. I suddenly awake from blissful sleep. It seems another wonderful morning is upon me. A serene start to a new day. Okej, vad är det nu då? My eyes fly open to the sound of blood-curdling screams. Whoosh. As I stare at the ceiling, something comes into view. I bring my rarely used evasion skill to bear. That is to say, I twitch my head to avoid. What? Swish. Clink. Whatever it was is stuck in my bed, shining away. What the flying fuck? Alltså jag jumpade... Jag gillar den där låten också startar. Det lät som att, typ som när man dör i Rayman. As I jump out of bed in panic, Melissa flies into view. Aha. Kniv, det lär ju bara vara som en nål i ditt fall. So you're saying I was just almost... If I died here with a kitchen knife in my head and not on the job or in a ditch or on a bender, I'd die of shame. Who knows what kind of afterlife I'd end up in? What kind of unholy thing were you making anyway? Men vadå, använder du en riktig kökskniv? So you nearly killed me making an accessory. Melissa's lab is in a real mess. Lab. Don't go performing experiments in my home, alright? What do you need an accessory for anyway? You watch too much TV. Quit being an advertiser's dream. There isn't even anyone you can show off to. Maybe. What the hell are you talking about? Yes, yes. Oh, yeah. Oh, yeah. I grab Melissa. Pixies are weak little things, so it's easy to keep a hold of her. I take her to the kitchen and open the window. I then throw her out of it. Whoosh. I close the window. Okay. She bangs pitifully on the window. Should I just hover there and think about what you've done? I leave her there for half an hour before forgiving her. Wow, Jesus. Men vadå, låg du och sov under tiden eller bara satt och tittade på henne? Jag vet inte riktigt vad du skulle göra under tiden, men... I only gave you what you deserved. Ignoring Melissa's teary-eyed whining, I get changed. Oh yeah, I'm the worst. Actually, the fact I have shit to do today is the worst. Jag vill veta om han bara satt där under tiden eller om han gjorde någonting. The case read about your dead coworkers. Jag vet inte om jag skulle kalla dem coworkers. Absolut. Absolut att de jobbar på samma ställe, men är det liksom en så här stor... Det här är väl säkert en väldigt stor stad. Det jobbar säkert minst 1000 personer där. Jag vet inte om man skulle kalla dem för kollegor på samma sätt. Ja, jag vet inte. Det känns som att det är så pass många på ett samma ställe, så absolut. De kanske är kollegor. I don't like working, but I can't ignore police killings. Of course, if I'm the next victim. Hey, you listening? Han vet inte ens vilka det var. Some pretty bad jokes you're telling there. But yeah, anyway, I'm probably gonna get real busy. That was kind of the plan.
So you won't mind if we come across the killer? What's fine about that? Are you gonna back me up? まさかその時はラットのごとく逃げるので、あとは頑張ってね。 Wow, okay. Alltså att hon inte är död är under. First thing I do is head to the office data terminal. Our keys to the database. Every division has 2. The 13th has 1. You can look up lists of criminals on it. おはようございます、ルカさん。 Tamako greets me as she taps on her keyboard. Oh, so you arrived first, huh? 珍しいですね。ルカさんが早朝に出勤してくるなんて。昨日のように大雨が降るかもしれませんね。 Shut up. I tried to shoo Tamako away. ルカさんも例の殺人犯探しですか？ Yeah. 警官殺しとなれば、あのルカさんでも動きますか？ I guess so. Tamako doesn't need to know about the reward money. The fewer competitors, the better. Men alltså, det är väl inte därför du gör det. Det är precis det jag pratade om förra gången. Det känns väldigt skumt att det som polis, det motiverar dig liksom att du ska få hittelön typ. Vad sa du? How has your investigation been going? Was able to get a list of all known criminal agents in town. Det är väldigt insnöat där, väldigt jag vet inte. Hur vet ni att det är en segit? A list of criminal segits alone must be huge. 今判明しているだけでも1563名ですね。そのうち軽犯罪者を除くと420名になります。420 blazes, huh? If I take out all those with only minor offense, that leaves me with 420 blazes. Okay. 現在出所中にすると291名です。Och resten sitter. Det säger ju en del om hur stort hela den här polisdistriktet måste vara, hela den här polisorganisationen måste vara för att det ens liksom ska finnas möjlighet att kunna lagföra så många människor. Så att det är just därför tycker jag det är lite konstigt att liksom ha your coworkers, jag vet inte. Jag köper det, de är kollegor fortfarande, men det känns inte samma sak. Det känns inte som det är samma sak. Det är liksom på mitt jobb, då är vi ungefär 25 stycken som jobbar. Det är liksom, man är nära varandra. Men skulle jag jobba tillsammans med liksom 2-3 tusen, då är det så här. Jag vet inte fan, så skulle jag inte ens veta vad folk heter. Checking them all will take time and might be a waste. 地道に絞り込むのが私の役目ですから。 All right, say, where's the big super sleuth anyway? I don't see Wars at his desk. 今は現場に行ってます。すでに何名か重犯罪者のデータも送っているので、これから当たっていくのではないでしょうか。 The 13th never gets intel from anywhere else. As far as this first is concerned, we just get in their way. 一通り抽出が終わったので、お調べになりますか？ Alltså jag skulle vilja veta lite mer varför. Jag förstår varför de finns, typ. Det är så här, ja, det är svårt att sparka folk. Vi skickar dem hit istället liksom. Men man skulle vilja veta hur det här startade från första början. Skulle man vilja veta om det finns någon slags origin story till det hela. Kanske vi får veta. I sure do. Cool if I borrow it. やっぱり雨が降る気がしますね。珍しすぎて。 Jeez, everyone sure loves saying this kind of shit to me. 調べ終わった人間のみの情報でよければ携帯に送りますけど。 Thanks. Yes, give me the info and get me closer to the reward. If all goes well, I'll be nice and buy her a coffee. どうぞ。 Tamako gives me her seat. Thanks. With that, I sit down. Den där stolen ser så extremt obekväm ut. Okay. I enter the name Chiffon and search the serious offenders category. It's unlikely, but you never know. Ja, just det. Chiffon, det är ju hon grannen. Det reagerade jag inte ens på. Det är ju hon grannen som har flyttat in hos oss. Påstår sig flyttat in hos oss. Hon var väldigt sus, tycker jag. Och han misstänker att hon är... att hon var påtänd. Att hon var drogad eller någonting. Han tyckte att hon gick som en narkoman. It's unlikely, but you never know. 0 results. Kanske inte var hennes riktiga namn. I guess I was expecting that.
Undrar om han tänker liksom att okej, hon är ren, eller om han tänker att det är inte hennes riktiga namn. There are tens, if not hundreds of thousands of Sagiets. A lot of them end up light offenders, but not all of them. But a newcomer being the killer would be too easy. And I doubt a first offender would kill an officer. And I don't even know if Chiffon is a real name, precis. What if it's an alias? Her real name might be in there. Men varför? Ni är grannar. Gå och prata med henne istället om du är så nyfiken på henne. Gör någonting. It's not exactly rare for a criminal to use a fake name. Maybe I should check the light offenders just in case. I type her name in. Not expecting anything. When? No freaking way. Chiffon McDougal. 20 years old. Sagiet. And a fair bit of personal information too. Oh, okay. This is definitely the Sagiet I met the other day. Her mugshot is recent, so there's no mistaking it. Guess she was arrested for some petty crime. I put a cigarette in my mouth and carry on reading. Apparently her crime was the classic dine and dash. She was reported for leaving an eatery without paying. Okej, jag ser vart det här är på väg. Hon kommer inte ha någonting med det här att göra överhuvudtaget, misstänker jag. Det är bara spekulationer, jag tror inte hon kommer ha någonting med det här att göra. Hon köpte nudlar för 18 cent eller vad det var. Hon är fattig, hon behöver mat, hon vill ha pengar, hon behöver pengar, köpa mat, hon vill ha mat, hon gillar mat, men hon har inte pengar. She did not attempt to run away or resist, and after a little investigation she was let off with a warning. Well, vänta. She did not attempt to run away or resist. Det känns jag förstår, men det känns konstigt att skriva det på det sättet. Det är liksom så här, hon försökte lämna. Hon försökte inte fly. Hon försökte lämna istället. Men jag förstår, när hon liksom blir ertappad, då försöker hon inte fly. Okej, jag förstår, men... Well, if that's the extent of it, then that's pretty normal. But it's also true that offenses rarely come alone. Ja, för jag vet inte om du ska liksom... Hon har tagit en springnota. Hon måste vara mördare. It's not uncommon for people who start out as pickpockets or thieves to end up brutal muggers, for example. And some come to hate the police for arresting them. And some try to get arrested to have bed for the night. Hey, cat. Though she only got arrested a few months ago. Could she go from that to killing police that quickly? Maybe she lost her job and wants revenge. Nah, not that. Either way, there's too little info to be sure of much. I guess I'll mark this one for now. Wars and the First are busy narrowing down the obvious suspects. There's no problem with working on the info I got myself. I switch off the computer and give back Tamako's seat. Yeah. Sorry for butting in. I'm sure you were busy. The unusually gracious Tamako is giving me the creeps. Oh, hey. I'm going and investigating. Nej, men jag är uppe med tuppen idag. Clarice looks at her watch in shock. It isn't even 8 o'clock. That was code for I'm going to go kill time. Vad gör du här då? You could catch up with me right now. She had so much enthusiasm yesterday. Way too determined to stick to work hours, this one. Otherwise, don't bother. It's up to you. Hey, I'm not forcing you here. Actually, this might be a good opportunity for you. To learn how to take the initiative. A vital skill, I'd say. Ja, det vore läskigt då. Sure, that's the general rule. But being able to work alone is important too. Definitely going with you. You know, I said investigating, but I'm not going out. I was thinking of doing a little info gathering here. Why don't you check through the data with Tamako? Parting ways with my little model detective. I leave the 13th.
Komachi, can you look into something for me? オッケー。 Fan, nu bara 何を springer han 調べればいい？ från tjej till tjej här. No problem, what do you want me to look into? I need info on this person here. I gave Komachi the data about Chiffon from my phone. あら、可愛い子 Så han lägger verkligen alla sina ägg i en korg just nu. Someone with connections to our cop killer, maybe. ちょっと待って。それってもしかしてこの子がやったっていうの？ No, in fact, I don't have much to go on at all. But something about her bothers me. Can you look into her? 容疑者の一人ってわけね。 Remember, she's a Sejit. Don't make contact with her. If Komachi got attacked, she wouldn't stand a chance. 了解。 I'm sure she already knew that, though. The traffic division has its own information network. I'll put a little faith in it. Bang. The sound of car doors slamming as I exit the NPA. It seems that Ikot and the first division are heading out. Maybe they have a lead, or are on the hunt for one. Ikota's face suggests the latter. Why can't we have a lighter case once in a while? No matter how much we evolve, our caseload only ever increases. ルカも聞き込みとかするの？ Nah. Ikota will get it done with or without me. Me trying to help wouldn't do anything. そんなものなの？ Sure. Right, I'm gonna get breakfast. As I work, of ダ course. メダメ刑事ね。 I'm actually one of the better ones. I'll have you know. 少しくらい働けばいいのに。 What's this? A freeloader complaining about my work ethic? Ethic. Besides, I can take care of both where I'm going. The city's sprawling landscape is the same as always. It seems news of the cop killer hasn't spread yet. But nothing stays a secret for long in this city. Jag ska bara kolla om min katt håller på med. Okej, vi är tillbaka här igen. Nothing stays a secret for long in this city. Okay. I returned to my building and head to Chiffon's room. Bra, du går direkt rakt på sak. Det var det jag föreslog att du skulle göra. Jag tycker det låter som en bra idé. There's no sign that she's at home. Hur mycket är klockan? Klockan är inte så mycket, va? I guess she wouldn't be at this hour. Hur mycket är klockan? Any normal person would be at work by now. Hur mycket är klockan? Jag vet att det nyss var morgon och de pratade om att de började jobba klockan 8, men han var där tidigt, bla bla bla. Så att klockan lär ju kanske vara 8 vid det här laget, men den lär ju inte vara mer än typ 10 kanske. Jag vet inte. ルカの部屋の隣よね。ここって。Ja, med tanke på att jag bor där och det här är dörren bredvid, så ja. Yeah, she stopped by the other day to let me know that she just moved in. Oh, but you were asleep for that. それと事件に関係があるの？ That's what I'm here to find out. Det skulle vara jävla sammanträffande alltså. Her file said she'd been fired from the general store. Okay. So I'm betting she's found another gig. Moving into this dump means she's in real trouble. No way she can afford a commute then. Somewhere within walking distance, I'd guess. I should be able to just stumble across her. Du vet ingenting om henne. Hon kan känna någon som har skjutsat henne någonstans. Hon kan göra precis vad som helst. All right, I guess that's enough investigating for now. Did you forget? My main objective is breakfast. 全然言ってなかったし、ついでって言ってたし。 Kanske det han gör. Ska spana. More, please. 今日も朝っぱらからサボり？警察官って楽な仕事だ Det ね。 var ett tag sedan vi fick umgås med dig, så jag antar det är nice. Eller ja, vi var här en liten snabbis i förra avsnittet, men eller förra avsnittet, men det är lugnt. Fortfarande nice. This is part of the job. Can't work on an empty stomach, you know. 休息ばかりしてたら脳みそ腐っちゃうわよ。 Whatever. Come on, I asked for more. Jag undrar vad... はいはい。ちょっと待って。 Yeah, give me a second. Vad håller min katt på med? Jag måste smyga upp på honom. Okej. Jag vet inte riktigt vad han håller på med. うちもそろそろおかわりは無料じゃなくて有料にしようかしら。 Nej, gör inte det. Det är säkert väldigt dyrt här till att börja med. Don't you dare. The free refills are what make this place worth visiting. まったく
面倒な貧乏人に目をつけられちゃったわね。tror jag många skulle tänka på om de kom hit. Särskilt om man liksom är här och jobbar, då är det nog jättenice att ha fri refill. Jag blir sugen på kaffe bara för det. Jag tror jag ska sätta på lite kaffe mellan avsnitten här. Huh? Where is your boss anyways? Så, 今は買い出し中じゃないかな。Hej katten, nu kan du vara här istället. It's funny, I haven't been seeing him around. I haven't been seeing him around much lately. I haven't been seeing him. あんたまさか、 Okay. 私と二人きりになりたくて狙ってるんじゃ。 Those are some flattering delusions of grandeur you've got. I was actually hoping to see the owner for once. 最近何か事件は起きてないの？ Why are you な asking? んとなくね。ただよく来てくれる警察の人を見ないなって。あそこのカウンターでいつも本を読んでくれてたんだけどね。Oh, okej. Säkert han som dog. Pratade inte de någonting om att det var någon som, jag vet inte. Jag vet att Komachi pratade om att hon kände den personen. En utav dem. Eller i alla fall att de var liksom bekanta på något sätt. Jag vet inte om det kanske... What was his name? 名前は知らないんだけど、メガネかけた若い刑事さんよ。 Probably got tired of the pricey ass coffee. うるさいわ。料金体系はマスター。 Vart är det owner? Det är alltid bara du som är här. Ryoko takes my cup and heads back to the kitchen. An officer who stopped coming by, huh? I have an awful hunch. The cop cutter's victims. Maybe one of them was a regular at this cafe. That would suck. Every day in this world, something bad happens somewhere. So many heinous, unspeakable acts of evil are committed every day. And yet everyone not involved ignores them. Until someone they know is killed. Then they take notice. Det här är väldigt så här Classroom of the Elite monolog. Nu märker man verkligen att det är samma person som har skrivit det här. För det här är väldigt så här. Det skulle kunna vara i Classroom of the Elite. Nice. Unfortunately, people like me, Ikuta and Sosuke don't have the power to solve cases right away. We can only confront suspects once we're investigated. お待たせ。 Hey, Ryoko, do you think you could identify him from a photo? そりゃあ見ればわかると思うけど、どうして？ Can you see him here? I show her photos of the victims. この2番目の人ね。 Oh shit. Ryoko recognizes him straight away. I hate it when my hunches turn out to be right. Another question. Any other customers who stood out to you? 気になるお客さんって警察の人で？ Not just cops. Was anybody fighting with this officer 揉 Nishida? めたって。まさか彼は警官よ。 Cops are human too. We'll get in trouble like anyone else. それってもしかして彼が何かの事件に巻き込まれたってこと？ It's not like that. ルカが意味なくこんなこと聞くわけないし。何があったの？ It's not like it's something you can do anything 教え about. て。数少ないこのお店のお客さんだったんだから。それにあなたが教えてくれないなら私もこれ以上答えない。 Kommer han berätta? Frågan är. She must have picked up this attitude from her cop customers. She won't break anytime soon. Okay, he's involved in a case. Don't ask me anymore. もしかして怪我したの？だから来られないわけ？ I don't think he'll ever be dropping in again. Ryoko understands what I'm getting at. That officer Nishida lost his life in an incident. そう。 It's all part of the job, I'm afraid. Anyway, I'm sorry, I can't tell you anymore. But you might be able to help me solve the case. Ryoko takes a minute, then tells me what she knows. 特別変わったことは何もなかったわ。昼休みの休憩中や仕事上がりにコーヒーを飲みながら読書してた。おとなしいものよ。彼自身ほとんど一人だったから話している姿を見たのも数えるほどだし。 But you did see him talk with someone. Who? 同じ警察官。さ
っきあなたが見せてくれた顔写真にもいたわ。Ja, då var det väl hans partner in crime. Eller inte partner, ja, partner in crime, absolut. Det kan man väl säga. I see. もしかしてその人も。It was probably Nishida's partner. 2 years his senior. So it's unlikely the killer met them here. Is the killer just picking cops off at random then? This may be nothing, but it feels like progress at least. At last. Don't go telling anyone about this, alright? We don't want the killer catching wind of this and running. 分かってるわ。絶対に捕まえてね。犯人。Det är hon som är the killer. You don't have to tell me twice. Känns som att hon har någonting hon döljer. Jag tror inte hon är mördaren, men någonting döljer hon. I down the rest of my coffee and leave love and peace. Next, I start wandering around the town aimlessly. I know that a solo patrol won't do much good. All I can do is wait for something to happen. That's how little power the sideliners of the 13th have. 戻ってきましたね、ぐうたら刑事が。Ja, tack. Kul. Kul att vara tillbaks. What's so shiftless about going out to investigate? 聞いてないです。先輩署内で情報を集めるって言ってたじゃないですか。All right, forgot to say. 私を連れて行ってくださいよ。現場に出ないと経験が積めないんですから。でも期待しすぎると痛い目見ますよ。捜査ってどのあたりを調べていたんです？ Oh, you know, here and there downtown. Did a lot of questioning, info collecting, the works. Probably checked the crime scene a good 100 times. だそうですが、たまこさん、本当のところはどうなんでしょう？朝早くにショーを出た後、しばらくしてラブ&ピースというカフェに行っていますね。ルカさんお気に入りのお店でしたっけ？またラブ&ピースですか。Love and peace. Hey, that's not where I went. 本当ですか？ I don't lie to my allies. You know that. その仲間に対して嘘をついているんじゃないです？ This is no time for weakness or honesty. My allies are the only people I wouldn't lie to. We have to look out for one another here. その割には3杯もコーヒーをおかわりしたようですね。お店の人も困ってるみたいですけど。しかもコーヒー以外頼まなかった上につけで会計済ませてます。最低ですね、先輩。The hell? You hacked the goddamn security cameras, didn't you? She's way too well informed on my cafe antics. I look past her and see the security footage on ちゃんと screen. ルカさんが仕事しているか調べただけです。What? Look. You wanna do some investigating, right? もちろんです。 How about a safe, valuable task you can do on your own? と言いますと？ Clarice approaches, looking slightly dubious. I head to the scene where the officers were killed. The first should be there carrying out their investigations. I need you to try and get some info off them. それはいいかもしれませんね。私たち13課に情報が降りてくるのは遅いですし。Okay, それにクラリスさんだけの方がうまく情報を集められる可能性があり jag ま vet す。 inte om det är mycket högre då. Han Ikuta verkar ändå lita på oss. わ Exactly. かりました。やってみます。 Clarice seems eager. Maybe it's because this is her first proper assignment on her own. I get a phone call at around 3 p.m. Okej, jag tror vi tar och rundar av här faktiskt. Så ska vi... jag ska gå och koka lite kaffe helt enkelt, så kommer jag tillbaka i nästa avsnitt och får vi se vad som händer då. Vi får se vad som händer då. Det kommer den här telefonen stå här och ringa väldigt länge. Det är lite jobbigt, men ja, jag måste ha kaffe. Jag blev sugen på det. Det blir säkert jättegott. Tack så mycket för att ni har kollat på det här avsnittet av Meteor World Actor. Vi hörs igen imorgon. Tills dess får ni ha det bra. Tack så mycket för att ni har kollat. Hej då!